35 and inbundan book kostar 135 kronor mer än paketversionen. Tillsammans kostar 5 paketböcker lika mycket som 2 inbundna böcker. Okej? Okay? Hur mycket kostar en inbunden bok? Okej. Okay. Så x är pocket. Och det skulle kosta 135 mer. Oj. Inbunden. Så att 5 pocket är lika med 2 inbunden. Så x är därmed 135. De är lika. Så 5x, vi multiplicerar in 2 till varenda term, så har vi 2x är därmed 270. Hoppas jag. 0, 6, 7. Okej, okay. 270. Sen om vi flyttar 2x, så drar 2x båda led. Så har vi 3x är lika med, den här är 0, 270. Om vi dividerar båda led med 3, så har vi x är lika med 90. Kronor per styck då. Det här är pocket. Om vi tittar på 135 plus 90. Så är det 5. Är 12. 225 kronor per styck. För en inbunden. Inbunden bok då.